Jag heter jean Carlos men kallas för Jeanne. Jag jobbar på daglig verksamhet i Danderyd. Här respekterar man varandra. Här ska man ha roligt med varandra. Jag har olika aktiviteter. Det är ju måndag då. Efter lunch så har vi promenadgrupp. Förra veckan så letade vi efter svamp. Vi har innejobb. Det är jag med på. Det är på torsdagar. Fredagen så brukar vi träna faktiskt. Jag har till exempel ett stallet som jag åker på. Innan jag rider så får jag borsta, borsta hästen och sen hämta tyglarna. Och Sen får jag lära mig hur man gör olika saker på hästen innan man rider. Söndagen är ju lite seg sådär, så man längtar ju till jobbet och gör lite saker. Det är en jättebra grupp och det är, jag trivs jättebra här.